Hej. Det här är då första källan till momentet skriftlig argumentation på ett utredande sätt. Från ne.se. Straff. Inom juridiken benämning på en påföljd som utdöms vid ansvar för brott i form av frihetsberövande eller böter. Straffets ändamål är en av de centrala frågorna inom rättsfilosofin. Man brukar skilja mellan absoluta och relativa straffteorier. Som ett exempel på absoluta teorier kan nämnas vedergällningsteorin, som i sin tur kan delas upp i den teokratiska vedergällningsteorin och den sekulariserade. Enligt den förstnämnda skulle Gud hämnas oförrätten om brottet inte blev bestraffat. Kant, som på 1700-talet företrädde den sekulariserade vedergällningsteorin, ansåg att världsordningens balans rubbades när någon begick ett brott. Genom att brottslingen straffades återställdes balansen. Den sekulariserade vedergällningsläran fördes vidare av Hegel samt av straffrättsprofessorn Carl Binding och den så kallade klassiska straffrättsskolan. Straffet skulle enligt denna skola vara en rättvis vedergällning. Genom att tillämpa ekvivalensprincipen, det vill säga att lika fall skulle behandlas lika, proportionalitetsprincipen, det vill säga att straffet skulle stå i rättvis proportion till brottet, och skuldprincipen, det vill säga att gärningsmannen kunde betraktas som ansvarig för sina handlingar, kunde man uppnå en rättvis vedergällning. De relativa straffteorierna indelades i allmänpreventiva, preventiva eller generalpreventiva och individualpreventiva eller specialpreventiva. Enligt de förstnämnda gäller det att avhålla medborgarna i gemen från lagstridiga handlingar. Enligt de sistnämnda är straffens uppgift att avhålla den skyldige från att begå nya brott. De allmänpreventiva straffteorierna dominerade äldre tiders synsätt. Straffens stränghet kunde verka avskräckande. En företrädare representant för dessa teorier var Anselm von Feuerbach. Mot slutet av 1800-talet framträdde på kontinenten två straffrättsskolor av mer individualpreventiv karaktär. Den moderna och eller sociologiska straffrättsskolan och den italienska eller positiva skolan. Den främste företrädaren för den förstnämnda skolan var Franz von Liszt. Han ansåg att straffets uppgift inte var att vedergälla brottet utan att bekämpa brottsligheten. Liszt skilde bland annat mellan tre slags brottslingar. De som var påverkbara och kunde förbättras. De så kallade tillfällighetsförbrytarna. Och de oförbättrliga, de kroniska brottslingarna. Första gruppen borde uppfostras genom att avtjäna långvariga fängelsestraff, medan den andra gruppen behövde avskräckning och varning, och den tredje gruppen skulle oskadliggöras. Den italienska eller positiva skolan utgick från läkaren Cesar Lombroso och straffrättsprofessorn Enrico Ferri. Lombroso ansåg att brottsligheten är en biologisk förutbestämd företeelse. Ferri hade tagit intryck av både Lombroso och den franske läkaren J.A.E. Lacassagne, vilken hade understrukit
de sociologiska förhållandenas betydelse för brottsligheten. Enligt Ferry var brottet en produkt av brottslingens personliga anlag samt den sociala miljö som han levde i. Man kunde därför varken tala om brottslingens skuld eller om hans ansvar, vilket i sin tur medförde att han inte kunde straffas. Däremot borde man försöka skydda samhället för brottslingarna. Samtliga dessa olika uppfattningar om straffets ändamål och utformning har kommit att påverka straffens utformning såväl på kontinenten som i Sverige. Och det här är alltså då från Nationalencyklopedin.